Vilket spel då? Jo. Det ledde oss till PlayStation och Twisted Metal 2. Så det ska vi börja testa idag. Jag har inte spelat något Twisted Metal-spel. Det ska bli intressant. Du vilde. Vem kan du vara? Ja, jag tror jag vet. Haha! Hej alla glada! Här har ni mig! Tack för hosten. Och vi står framför PlayStation med en plus ett räknare. Det ska nog gå hyfsat smidigt tror jag. PlayStation brukar vi ha kunna klara ganska fint. Vi hoppar väl in i spelet. Vi hoppar in. Ser vi vad som händer. Ska vi se. Kolla väl options först. Sen får vi kolla om skärmen. Eventuellt ska vi få bort de här svarta kanterna. Man kanske ska stretcha ut bilden lite till här, va? Vi kollar det direkt. Det har ju svarta kanter, ser jag. Jag tror att den är lite för... Oj. Så tror jag vi ska. Okej, vad kör vi? Map. Karta är fint. Keypad. Standard. Run and gun. Control freak. Eller deadly force. Standard. Vi börjar med standard och kollar vad det är. Audio är bra. Den får vara som den är. History. Ah, okej. Okay. Story och credits. Ska vi... My name is Calypso. Exactly 1 year ago on Christmas Eve, my Twisted Metal contest destroyed the City of Angels. Down below, life has come to a halt as survivors struggle to stay alive. Calypso! Calypso, what have you done? Alltså, ingen glass som heter så. With the city awash in flame, nej, det var Calypso. To destroy. I face a dilemma. Where will this year's Twisted Metal contest take place? 14 of the world's best combat drivers have already been chosen, ready to battle to the death in hopes of becoming the victor and claiming whatever prize their brave hearts desire. But where will the contest be held? Oh, the world will be my battleground. Paris, Hong Kong, even Antarctica.
There will be no safe zones this year, no places to hide. In the next 24 hours, the entire world will know my name. They will see my beautiful work of art firsthand. No one will be safe. I promise you that. Good luck, driver. Welcome to Twisted Metal. Okej. Okay. Credit. Nu hoppar vi tillbaka här. Main menu. Eller... Så hoppar vi in i spelet. För jag tror en player, två player. En player. Och jag antar att vi ska köra tournament. Det finns password, så jag tror att när vi klarar en bana i tournament så får vi ett password. Så vi har lite checkpoints. Jag tror att tournament innehåller 8 länder eller någonting som vi ska ta oss igenom. Jag är inte helt säker. Så vi hoppar in. Nu, vem ska vi vara? Jag försökte skumma igenom manualen lite och de har ju olika grejer de här. Så det är, ja, vi ser ju lite karinfo faktiskt. Marcus har vi där. Okej, man ser hans handling, armor, specialvapen och speed. Marcus. I know the truth, you freak. You sit back in your living room with your little video game console and play, play, play. But I know what's happening. I can see you. Ja. Vad har vi mer här? Det var roadkill. Twister. Här har vi Amanda Watts. Armor. Handling ultra tight. Ultra tight. Specialvapen är mycket och speed är mycket, men ingen armor. Känns lite svettigt. Här hade vi Axel. Han har två stora däck. Han är lite medelbra. Okej, kolla nästa. Sen har vi Mr. Slam. Mr. Slam. Simon Whittlebone. Han är handling sluggish, inte bra handling. Men bra armor, är jättelångsam. Okej. Lite coola bilder på de här. Vad är det här? Shadow Mortimer med en fin hatt på sig. Handling Intermediate Armor, hyfsad specialvapen, speed, ja. Han verkar intressant, lite armor. Vad körde han för något? Det här, okej, Mortimer kanske. Mortimer ligger bra till. Hammerhead. Speed långsam. Mike and Stew. Mike and Stew. The clouds are the place we want to be. Far above where we can see. Down woman's shirts. Okej. Hammerhead. Lite tuff bil. Sen har vi Outlaw. Captain Jamie Roberts. Också hyfsat bra. Intermediate armor, special weapon, speed. Så jag tror att hon ligger också bra till. Thog. Captain Rogers.
bättre armor lite långsammare. Sluggish. Mr. Grimman. På en motorcykel. Han hade handling tight, inte mycket armor, men stark. Ja, tror att det är lite svettigt med så lite armor. Grasshopper. Inte mycket armor. Krista Sparks. Och Thumper. Lite neutral. Armor. Hyfsad. Bruce. Vad heter han? Bruce. Här har vi Spectre. Inte mycket armor. Ken kör Spectre. Sen är Roadkill igen. Vad hade Roadkill? Alltså den är också lite medelbra här. Så jag vet inte. Det lutar åt Marcus, Shadow eller poliskvinnan här. Poliskvinnan. Mannen med hatten. Eller första här. Det känns som att det står mellan hatten och poliskvinnan. Utan att veta så mycket mer om dem här. Jag tror att det blir poliskvinnan faktiskt. Shadows vapen kräver lite finess men är otrolig när du bemästrar det. Det låter ju rätt bra i och för sig. Vi kör Shadow då. Nej, för sig, vänta, nej, ja. Nej, jag tror vi tar poliskvinnan. Vi kör den. Vi testar. Det är bara att byta om det går åt skogen. Quickson. Vi ska se. Los Angeles. Jag försökte läsa på lite i manualen så jag tror att jag kanske eventuellt kan kontroller. Är volymen förresten? Ganska hög va? Jag kanske ska sänka lite. Vi provar. Vi drar ner volymen så här. Testar vi. Hur är det nu? Ja, just det. Vänster, höger, upp skjuter ett isskott. Men jag tror att det var det.
Där har vi hoppet. Upp, upp, vänster hoppar man. Vänster, höger, bakåt. Då lägger man en raket bakåt. Är volymen okej? Okay? Japp, bra. Okej, börjar vi om nu eller? Började banan om nu? Undrar om liven följer med också in i nästa bana liksom. Thank you.
Så. Så. Får vi password också, eller? Jaha, där. Jaha. Ja, där är det. Bra. Var lite för snabba. Så. Undrar om livet är med i passwordet, eller om man liksom, om man använder passwordet, om man får fulla liv då.
Okej. Jaha, du ska trycka in det där på något sätt. Hur gör jag ett mellanslag då? Okej, så. X-ring. Så. Ja, jag får. Okej, liven fylls på. Tack. Ja, det stämmer. Man gasar och bromsar med styrkorset. Det är helt riktigt. Vänster, höger, fram. Vänster, höger, fram. Där har vi.
Den vill jag, ge mig den. Vad fasen. Det är lite halvsvårt att kontrollera sig ibland. Det är det. Ska vi till Paris? Paris. Vad är det för musik då? Så vad händer? Hallå, kan jag få styra? Ja, det är första gången jag kör det. Det kan lika gärna, ja. Vi borde egentligen få game over här för att vi kommer ju dö och så får vi spela om. Kör vi om. Ska vi se. Så. Så. X. Ring. Upp.
Tjena, Davidson. Så frysen är ju ganska bra. Upp i fontänen. Ja, men det där var ju jättebra.
Okej, var är den sista? Där var den. Mixed. Amazonia. Oj. Ja, det var lite halvkul ändå. Var är nästa fiende?
Nej, det var tråkigt. Det var tråkigt. Kommer du bakom ryggen? Så den där lastbilen, eller grävskopan, kan ju gå och lägga sig alltså. Står där och viftar med sin jäkla... Kör vi igen.
Den var fin. Alltså den där jäkla glassbilen eller vad det är, den är fruktansvärd. Så, bort. Nej! Nästan är det lavan där. Ja, men så kommer han också med sin roliga... Det är lite halvsvårt att kontrollera sig. Och en kvar någonstans då.
Så. Alltså jag har ju hittat en taktik i alla fall. Och det är att använda frys. Oh. What? Vad är det här? Boss, eller? Minion. Men ta den bara. Kör på den. Sluta backa undan. Ta den. Där är den. Ta den. Så. Hallå, var är du? Men, låt mig. Alltså, låt mig se dig, alltså. Ja, det gick ju bra. Jag kan inte sikta på honom. Jag ser in... Ja. Jag ser inte fram emot det här nu. Jag ser inte fram emot att spela om banan varje gång där för att komma fram till bossen. Vi körde om den här igen bara för att komma fram till bossen igen. Vad är turbo ens? Behöver vi det? Jag tänker, om jag har turbo så är det större risk att jag inte har kontroll över min bil. Jag tror inte det är så bra att kunna åka snabbare.
där var ju jättebra. Svettiga Janne igen då. Okej, jag vill nog inte hamna i närstrid med honom. Men... ja. Sluta. Svett. Ja men okej. Så sprängs den om man åker på den. Det var ju succé det där. Det går lite trögt att svänga runt. Men... hallå, kan jag få göra något? Det stör mig att det inte går att styra sig så himla lätt. Det stör mig. Jag åker ut i lavan hela tiden. Titta på det här. Vi kan åka runt och dö här bara. Kan inte, det stör mig att vi flyger ner i varenda jäkla sväng. Det stör mig.
Jag vet inte riktigt hur vi ska göra mot denna. Här kommer vi inte förbi just nu. Kommer vi inte förbi? Och det känns ju jätteroligt att spela om den här varje gång. Det gör det verkligen. Nej, det var surt, ja. Och nu ska Bingo bara dra vem som ska få åka till Trolllandet. Sluta rotera. Ja, Svett-Janne, han svängde åt rätt håll. Vi hade lite tur där. Okej. Hopp. Surt. Alltså, det var ju lite halvroligt att spela de här banorna, det var det, men att spela dem en gång till är inte halvroligt. Ja, vi kanske är lite bättre nu i alla fall då. Det är mycket mer fin än att hålla nu då. Spoilers är okej i de här spelen.
Vi kan prova Shadow. Ingen aning om vad den har för specialer. Vad gjorde den för något speciala? Okej. Den här, det går ju inte. Bort med den. Nej, jag tror vi måste köra polisen. Ja, men den kan jag bromsa ner fienderna. Den specialaren kan jag bromsa ner. Ja, vi kör polisen, gör det. Jag tror inte vi kommer köra de andra. Det blir bara rörigt. Det är nog rörigt som det är redan. Fina med den här specialaren är att jag inte behöver sikta. Jag behöver bara vara hyfsat nära fienden. Brassa på med kanonerna! Alltså, vad händer? Vad är det som händer? Så kan han bara köra fram och tillbaka. Ta den.
Ja. Då sitter den här. Kör. Så. Vi klarar bana 1. Oh, no.
men kan jag få börja utan att bli träffad? Den här banan gick lite lättare. Då är det Paris igen. Oj då, sprängde vi i tornet.
Ja, men så sitter han där uppe. Men vad händer nu då? Kul. Jag ser ju inte fram emot den där lavabanan igen. Är den efter den här eller var det någon mer innan dess? Ja.
Så ja, det var inget jätteroligt spel där. Det var det inte. Det var roligt första timmen. Sen blev det gammalt ganska snabbt. Det är lite rörigt. Svårt att göra någonting taktiskt, känns det som. Det är så mycket kaos hela tiden. Kan jag få vara med och spela? Så, tack. Vad är det som händer ens? Varför studsar jag runt?
Men alltså, okej. Okay. Ja, den kan ju få spela sig själv lite där. Strax tillbaka. Mer kaffe. Alltså jag vet inte, jag är lite tveksam till det här spelet. Jag är lite tveksam. Det känns som Mario Kart 64 som man spelar mot, alltså Deathmatch i Mario Kart 64. Fast med sämre kontroller. Och trögare bilar. Och mycket rörigare. Det är känslan som jag har. Om man ska jämföra det med något. Thank you.
Man är något trött på den här musiken också nu. Så. Vi ser medium. Orkar inte höra den låten mer. Vi spelar om från början istället. Så, nu tar vi en annan. Nu provar vi med Warthog. Jag orkar inte höra den låten mer. Vi måste ha en paus från den. Kör vi, spelar vi från början. Hoppas vi att den här bilen gör spelet roligare. Vi får se. Jag tänkte liksom, jag stör mig ju på att jag inte har kontroll över bilen, då kan jag lika gärna köra med en långsam jäkel. Då blir det kanske lite mindre kaos. Supereldkastare. Thank you.
Var är de? Där. Kom hit. Så, bana 1 klar. Jag vet inte, den kanske var lite enklare den här bilen. Jag vet inte, vi tappar ju möjligheten att stoppa fienden, men vi får ju mer eldkraft kanske. Jag gillar ju de här målsökande missilerna som den har.
Den kom lägligt. Svettigt. Jag var tvungen att gå på full attack där. Då är vi i Paris igen. Paris. Och smyga in där kanske. Men sitter jag fast i en jäkla skit här.
där eldkastaren är rätt tråkig. Fem fiender kvar. Jag kommer inte klara det denna gången heller. Jag vill bara vidare till nästa bana. Jag är trött på den här banan. Jag vet inte. Fienderna gör väldigt mycket skada på oss och vi gör väldigt lite på dem. Undanmanöver här. Funkar inte. För att det blev kaos där när jag skulle upp i fontänen. Det är lite, jag vet inte. Det är rörigt det här spelet. Ja,
Jag menar, nu är den här rundan körd. Vi mosar inte de här fienderna med ett liv bara. Man lika gärna köra om. Tråkigt. Vi skulle behöva komma till nästa bana, för jag har tröttnat rejält på detta spelet. Det känns liksom inte, det känns svårt och det kan ju vara bra, men det känns svårt för att det är så rörigt. Det känns inte som att jag kan göra så mycket bättre. Det är skillnad på Daffy Duck på Game Boy, också supersvårt blev det i slutet där, men där var det ändå, där kunde man göra något åt det, det var inte kaos liksom. Det är svårt att se vad jag ska göra bättre här. Men jag trycker in kameran i väggen. Var fasen hamnar vi nu?
Jag tror vi har en vinnande strategi här. Eventuellt. Kampa i tornet stratt. Det stod med 3 moves som man kunde göra i manualen. Framåt, framåt, vänster, då hoppar du. Jag tror att vänster, höger, framåt, då kastar du is. Och vänster, höger, neråt. Då gör vi något som vi, jag vet inte vad vi gör då. Kastar eld eller något. Men jag använder nästan bara isen. Vänster, höger, framåt, is. Det här stället ska vi komma ihåg. Okej, gatan fram till tornet där. Och så var det ett hus här. Vi kan ta oss upp hit igen sen. När vi dör. Oh, nu är vi Shadow här också. Vi har haft stora problem med spelet. Jag har spelat om det ett par gånger. Jag har haft stora problem att ta mig förbi denna banan här nu. Men nu ska det nog gå. Den vetenskapen vi har gjort här kan vi ju försöka använda på andra banor. Gömma oss någonstans bara. Okej, nästa bana kom vi till förut, tror jag, på lättaste svårighetsgraden. Nu är jag klar. Nu är vi med. Nu är vi med. Fast först måste vi fixa liv. Ja, här, den här överraskningen fick vi förut redan när vi spelade på Easy. Det dök upp en boss. Ja, men vad fan. Det dök upp en boss här. Som vi klarade på Easy, men då fick vi reda på att nej, du får inte fortsätta spelet om du inte spelar på Medium. Så där fick vi oss en rejäl överraskning. Här tänker jag mig så här, ska vi se. Oj, svårstyrda Janne. Ja du, flytta på dig. Bort bara. Låt mig köra bara.
Nej, skit, så är det en sån där jäkla äckelgrej. Men sväng, alltså det är också en äcklig sak i detta att den svänger, det är olika. Ibland när man trycker åt vänster så svänger han åt medsols, motsols, det är olika. Beroende på om man är i luften eller om man backar eller, alltså det är jättekonstigt. Det som är så jäkla tråkigt här är att vi kommer få spela om den här skiten varje gång. Varje gång vi dör mot bossen. Allt det vi håller på med nu måste vi göra om. Eller ja, på den här banan då. Allt det vi håller på med på den här banan.
Ja, vi kommer alltså fram hit med noll liv. Ge mig i alla fall lite mer HP. Ja, det fick jag. Det är så jäkla äckligt när man ska snurra runt med den här skiten. Man vet aldrig vilket håll man ska trycka åt. Du vet aldrig om vänster är vänster. Det tar evigheter att rotera den här skiten också. Men sluta snurra åt fel håll. Gör inte det. Någon slags taktik på den banan i alla fall. Bara utnyttja det ännu mer. Ah.
Nej! Vad är det här? Oh. Aha. Så kommer du åkande också där. Det är ju helt... Ja. Ja, men du skojar. Vidrigt. En meter ifrån den jäkla HP:n så skjuter han mig. Det var nära igen där. Vilka vidriga fiender. Sväng, tack. Var är den sista? Ah, jajamän, du får använda... Ah, okej, där har vi skölden. Hmm. Ja, nu kommer han där, va? Toast. Ah, okej. Det fina med att det är torsdag idag är ju att det är lång helg, så att vi har ingen tid att passa riktigt. Så idag kan vi kosta på oss att köra lite extra. Om vi känner för det. Oj då, nu, det här var inte rätt, men det kan bli rätt ändå. Ställe. Ja du ska köra framåt, inte in i lavan.
Klaus. Koden för pansarbossens superattack. Känns tveksamt. Och så missar han den såklart. Nej, det gjorde han inte. Var är den? Janne. Fick in en bra. Ja. In i varianten. Teleportera dig.
Kom igen, specialen. Där är det special. Halv special. Nu har vi ju bra läge här. Vi har dessutom ett extra liv. Så, vänster, höger, framåt. Svett. Där fick vi den. Mot New York nu då. Mot The Big Leap. Det stora lipet. Jag fattar inte riktigt vad som händer där. Jaha. Det är inte speciellt roligt spelet.
det är så jäkla rörigt bara. Det är så rörigt. Kommer han ifrån där då? Ja, roligt. Det känns ju bara som att jag straffas om jag åker runt med bilen. Det är så jag känner. Bättre att bara stå still.